Ja! Ja! Så är det! Billy! Oj! Yes! Ja! Kom igen! Ja! Abraham, brorsan! Tej till dem! Fan vad snyggt! Sopa! Fan vad dålig han är! Ja! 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 Fan vad bra det där är ju sjukt! Det där var ju sjukt bra snyggt! Alltså. Det här ska vara när vi har press. Gör mål! Fan vad bra! Fan kan han få gå fram på returen? Så viktigt att vara där framme på returen. Käften. Hur kan ni låta lämna han där för helvete? Men bort! Men bort detta! Fucking otur! Nej! Ja. Ut! Nej men alltså det är så jävla dålig teknik. Ja! Oh, yeah. Kom bra! Då! Jävla bra. Oj! Nej! Hur fan kan han missa? Ja, det är bra inlägg! Yes. Nej, men vad fan! Anders! Stora! Lillkille gör mål på lillkille. Han sätter 3-1. Ja eller nej är frågan. Oh, oj, oj, oj! Det är en stol klar! På där, Mets! Ja, varför inte? Fitta! På bollen! Nu. Bra, Carl! Utmana! Utmana! Nej, men det är fint! In till Enoch där! Ja! Ja! Toja! Ta vad bra! Fy fan, jag tror inte jag gick in. Vilken jävla inspark. Vilken tabbe. Ja! 2-0. Ah, det där var det sämsta. En balle, är alltid en balle. Om det är så, han säger tjoho. Vad händer? Oh my god! Vad är det för jävla mål? Vad händer? Man ligger fucking 10 minuter också. Men varför vinner de boll hela tiden för? Det är vi som ska vara först i de där lägena för fan. Oj! Jävla gud nu för fan! Äckliga jävel! Fan vad jag hatar de här jävla bönderna alltså! Och vad fan går på den då? Yes! Ja! Såja! Såja! Ah, pin i hjärtat. Godman! Godman! Ja! Såklart! Den är jävligt bra. Nej! Åh, vad nära! Skjuter i bort! Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Jävla dampa. Fan, hittar de 7 minuter. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Äntligen, nu vänder vi. Ja, här står han. Kungen. What? Jävlar, vad sa jag? Goja! Keita! Oj! Domar!
Rogic. Min fucking broder. Bra. Såja! Fan vad skönt! Henok Goito! Men det kan inte vara straff direkt! Han är farlig! Vad gör han? Men jag mår! Vad gör han? Ja! Såja! Vad sa jag? Vad sa jag? Så ju man! Ja då! Vem var jag? Vem var jag? Vem var jag? Oj, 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 oj. Fan vad gott. Fy fan vad gott. Hej då. Nej. Jag trodde det var mål. Jag trodde det var mål. Kom igen Rogic. Hans. Ja. Toja. Toja. Ja. Toja. Sebastian Larsson, världens känsligaste högerdoja. Varför tar inte Larsson hörnan? Hallå? Åh, oh, där ska det vara mål, bara. Ba-ba-ba-ba-hui. Jippie!